tryckt på det. Vet inte. Vet inte om det. Men ska vi, vad säger du? Ska vi gå ner mot hamnen? Ja. Jag har 36 bilder jag tänkte ta. Om du, antingen om du ställer det, vill du ställa det rakt över? Du kan gå du. Hörde du mig? Nej, alltså du kan gå du. Jag hörde. Jag hörde någon. Ska vi gå över här? Men jag tänkte att vi kan gå till kranarna här. Ja, det brukar vi göra. Jag kommer in i parken. Ja, folk, va? Jag tänkte att vi försöker hitta någon sån här, typ de där balkongerna där. Jag vet inte. Jag ska få det. Jag kan göra mig in. Ja, men det är mitt emot. Fan, den här jävla lampan var ju vägen. Nu fotar jag fotar dig. Oj, nu har jag tänkt att jag bara gick. Vad heter det? Flaggstången där. Det är ingen flagga där. Nej, men det är inte flaggan. Det är inte bara själva byggnaden. Bara med solen som sticker ut lite grann. Så kan man få att titta. Jag tänkte att det var solen. Mm. Ja. Va? Nej, ja. Ja, du. Det här blir nog fan. Så solen är härlig. Ska jag ta en bild? Ska jag ta en bild? Ja, precis. Ja, precis. Nu var det. Får vi se när, om det blir någonting av den. Hej, Ludvig. Det här är ju Theo för skolgård. Ja, det är jag. Ja, jag sitter här ensam bara. Bor i samma stad. Jo, så är det. Stå där. Jag bor på Hammarsland. Jag vet inte, stå där. Oj, vad fint. Vadå? Ja, jätteskön. Men stå så där bara. Vadå? Jag står så här. Ja. Det var med den jag. Jag filmar dig. Jag vet inte, jag får väl ta dem. Nu blir det så. Nej. Den där båten känns som att den alltid ligger i hamn. Jag vägrar. Jag kan inte tvinga. Jag säger att du är tyst, då är du tyst, okej? Okej? Är vi överens? Ja. Ska vi gå upp här eller? Ja. Nej, jag tänkte att vilja hitta någon. Raggare. Ska vi gå ditåt eller? Ska vi gå uppåt? Ska vi gå över här? Ja, vi går över här. Nu går du på fel sida av mig här. Mm. Speciellt. Du kanske luktar speciellt. Kanske vi gör. Ska vi se här. Om jag kan få. Där innan då. Ja, ja. Men då. Så att så att det fanns då. Du har väl på. Ja, du har ju en mask. Med cykel. Nej. Men vi nej, det såg jag inte. Ja.
Men det där var ju där vi gick. Ja, jo. Ja. Jag såg inte att det var... Att det var... Ja. Jag har väl någon sån bild? Det vet jag inte. Det var faktiskt inget. Jag har ju så jävla mycket bilder kvar. Jag ska du? Karlssons. Här är svårt. Så, oj. Börjar det komma ut. Ja, precis. Det här är inte högt. Nej, vänta. Du får komma. Kom. Det blir nog bra det. Nej, men jag tänkte inte boka det. Nej. Jag kan ju inte. Det var det jag sa. Ja. Jag kan säkert få några schyssta bilder. Som very nice pics. Nicey pricey. Ska vi prata med han? Take a few steps back. Nope. I wasn't totally. 1, 2, 3, go. Ja, men vad tänkte du ta för bilder? Nej, jag vet inte. Vad vill du? Vi tar den. Är det bara här? Jag måste ladda den. Den är laddad. Ja. Titta i den där. Ja. Och så drar du fokusen här. Aha, ja. Och sen nu ska vi se. Då laddar, nej, laddad? Nej, den är laddad. Så du trycker bara ner den. Ja, okej. Du kan ju ta bilden lite härifrån. Ja, men det tror jag men inte. Men det tror jag inte spelar någon roll. Nej. Kanske. Ska du ha glasögonen på dig? Vadå? Är det så soligt nu? Jag ska ta igen. To be honest, I forgot to bring an extra battery for my GoPro. So I sort of missed the few remaining photos that were left. So here they are. Things like that happens. I got 36 photos out of that roll and I'm kind of like happy with 25, 30 of them. The other ones, memories. They will be great memories later on in life. I hope you liked the video. Leave a thumbs up. Don't forget to subscribe so I can see you in the next video. Ha det!